Nu är jag här med min nyårssminkning och det var så här jag såg ut på nyår och det är en ganska dramatisk guldbrun sminkning. Och vill ni se hur jag gjorde den här så får ni fortsätta att kolla. Och där ser jag hej lite fult, men det första är att lägga på en primer på ögonlocken. Och den här kommer från Lumene. Och det här är för att sminkningen ska sitta mycket längre, eller själva skuggan ska sitta mycket längre. Och att färgen ska bli mer intensivare och få en bättre färg och bas, rättare sagt. Sen använder jag min nya ögonskugga från Color Tattoo. Och det är första gången jag använder den här skuggan. Eller skugga, det är ju en krämprodukt. Så jag är lite osäker på hur man lägger på den här. Men jag tänker bara använda det här som en bas. Och så kletar jag på det här på hela ögonlocket. Det här ska jag ha som en bra bas till själva sminkningen som jag kommer göra. För jag kommer använda en väldigt guldbrun sminkning. Så att det här var en väldigt bra bas till den. Så att jag lägger bara på det här på hela ögonlocket. Och det var väldigt svårt måste jag säga. Men det var en ganska fin skugga. Så att det gör inte så mycket. Men man bara klättar på det här på hela ögonlocket. Sen kommer jag använda de här två skuggorna. Och jag kommer börja med den högra skuggan och lägga i yttre ögonvrån. Och den här kommer jag sudda väldigt mycket. Jag kommer sudda in den lite grann, inte så mycket. Ni ser att jag kommer lämna en bra bit där i inre ögonvrån. Och jag kommer sudda kanten på den här ögonskuggan väldigt, väldigt mycket. För att det ska vara så här en bra suddning. Och det var väldigt svårt att filma det här. För jag hade väldigt dåligt ljus inne på toaletten. Så jag tänkte att nej, jag skiter i att komma och spela in den här videon. För att jag blev så trött för allting bara krånglade. Det kan ni få se mina blooper sen. Eller det ser ni i blooper sen. Det var inte riktigt, det gick inte så riktigt som jag ville. Men ja. Men det enda jag gör är att sudda in den där. Och jag kommer även sudda lite under. Så att det blir en bättre övergång under också. Sen tar jag den andra skuggan. Och jag använder samma borste. Och lägger där jag inte la den mörkaste skuggan. Och ja, ni ser att det blir en liten. Alltså det blir inte samma färg. Utan det kommer bara bli en liten. Ska man säga. En liten skillnad på de här två så att det blir lite snyggare och lite händer lite mer i sig själva sminkningen. Sen kommer jag använda min skugga från H&M och det här är en väldigt pigmenterad fin färg som är bra till nyår. Den här är väldigt skimrig och väldigt fin faktiskt. Och den kommer jag lägga i ännu mer i ögonvrån. Ni ser där vilken pigment det är. Och jag kommer använda samma borste igen eftersom att alla färger går ihop i varandra så gör det ingenting. Jag orkar inte krångla med en annan pensel eller borste, det blir bara så jobbigt så att ja, bara sudda in det. Sen kommer jag använda en ögonskugga till highlighter, en ljus från L'Oreal. Och den kommer jag ha på under ögonbrynet. Och det är en väldigt fin skugga. Förlåt hur jag filmade här, men det här kom på bara, nej men nu skiter jag i att spela in den här videon. Så jag stängde av kameran, men sen så tänkte jag bara, nej men varför kan jag inte fortsätta när jag ändå börjat. Så att, ja. Sen lägger jag en svart skugga i yttre ögonvrån för att sudda in det så att det blir ett mer djup i ögat. Det här kan man ju självfallet strunta i, men jag tycker att det blir mycket roligare om det är lite mera. Händer lite mer i sminkningen och speciellt på nyår och till fest så är det ju mycket roligare om det är lite mörkare och roligare sådär. Så att man bara suddar in det där lite fint. Sen tar jag en eyeliner från H&M och lägger på, vad heter det där då? Ja, ni ser ju vart jag lägger den i och för sig så jag behöver kanske inte se det. Och så gör jag en vinge på den och jag kan rekommendera den här eyelinern stort för att den här är väldigt bra att göra en bra och snygg vinge med. Det är väldigt lätt för er nybörjare där ute. Den kostar bara 40 kronor på H&M så det är jättevärt det verkligen. Jag köpte den här och jag är supernöjd. Sen tar jag en svart kajal och lägger på undre vatten, vad heter det? Undre vattenlinjen och suddar den. Man kan ju även tightlina men det tycker inte jag om. Sen så lägger jag en svart skugga på det här för att jag har en tendens att alltid få kajalen trillad ner på kinden så att ja, jag kletar väl ut det på något sätt. Så att jag lägger det och sätter det med svart ögonskugga. Sen så böjer jag mina ögonfransar och sätter på mascara. Även fast det är nyår så struntar jag i lösögonfransar för att jag är väldigt dålig på att jag lägga
Eller ögonfransar, jag använder inte det så ofta så jag känner mig inte så bekväm i det. Så det är bara därför. Annars hade det varit väldigt snyggt med långa ögonfransar till den här sminkningen. Men jag tar på ganska mycket mascara, både undre och övre, på de undre och övre ögonfransarna. Så att det blir mycket mascara. Sen så tar jag mitt bronzing powder från H&M och suddar in det i ansiktet. Jag kommer lägga ganska mycket puder ändå. Jag har börjat lägga det med en tunnare borste från Beauty Needs. Och det trivs jag faktiskt med väldigt mycket för man får finare kanter. Och det blir mycket snyggare tycker jag. Så att bara kleta på det här väldigt mycket. Och det gör ingenting om det blir för mycket. Om ni känner det för att det är nyår så att det är skitsamma. Så att ja. Och speciellt på fest och sånt så gör ingenting om det blir lite för mycket smink ibland för att det gör ingenting, ingen ska se någonting ändå. Sen så tar jag min highlighter från Isadora och det är första gången jag använde det där så att det var lite svårt att se hur färgen skulle bli. Men jag testade den och jag trivdes med den ganska mycket. Ja, ni kommer få se den i en haul video snart. Och så suddar jag bara in det lite här och var. Sen tar jag den sista touchen med min ögonskugga från L'Oréal igen i inre ögonvrån. Och så där har vi ögonen färdiga och jag hoppas att ni tyckte om att se den här videon. Och det var så här jag såg ut på nyår. Ni kan ju testa det här och ha på en fest eller vad som helst. Det är ju en fin sminkning att ha. Och ja, ni får ha det så bra och så hörs vi. Hej då! Mamma, kom fort med en burk eller vad som helst! En burk! Ja. Fan! Nej, var för stor. Vad har du ätit? Jag vet inte. Är det nya? Ha? Nej. Aha. Alltså, vad håller du på med? Alltså, sluta. Tyst!